Good evening everyone. Så god kväll allihopa. Welcome. Välkommen hit. You know, it's good to see so many people here this evening. Det är jätteroligt att se så många här ikväll. When the day started, we thought it would be a rainy day. När dagen började så trodde vi verkligen att det skulle vara en sån här typiskt regnig Göteborgsdag. But it turned out to be a very beautiful afternoon. Men det har varit en jättehärlig eftermiddag. You know, and it was even so beautiful that we went out this afternoon. Och det var så skönt så vi var faktiskt ute hela eftermiddagen. First of all, we visited a very dangerous place. Vi gick först till ett farligt ställe. With a big rock. En stor klippblock. I forgot the name. Ättestupan, jaha. Ja. Mm. Ja, på tal om att hantera ångest. Ja. You have to be very careful when you go there, but we were taken there. But we had a nice, beautiful view of Gothenburg. Ja, det var en jättehärlig och fin utsikt över Göteborg. And we even saw the ship that we used to take from Fredrikshavn to Gothenburg. Ja, Stena Line. Ja, så såg vi också den här Stena Line-båten då, som vi brukar ta från Fredrikshamn till Göteborg. And we finished off with one of my favorites in Sweden. Och så avslutade vi eftermiddagen med en av mina favoriter. Äppelkaka med vanilj. Ja, med vaniljsås. Äppelkaka med vaniljsås. I can recommend it. Ja, det kan rekommenderas. Okay. Who is here for the first time this evening? Vem är här för första gången ikväll? For the first time? För första gången? Wow. Härligt. The first time in this building? Är det första gången hit överhuvudtaget? Ja. Okay, welcome. Okay. Well, I hope välkommen hit. We will see you more often. Hoppas vi ses igen snart. Okay. This evening, ikväll, we've got a very, very important topic. Så har vi ett väldigt viktigt ämne. Anxiety. Ångest. And actually experts have called our time period the age of anxiety. Och vissa experter har till och med kallat den tid vi lever i för ångestens tidsålder. Because there is so much going on in our world today. För det är så mycket som pågår i vår värld just nu. That creates a lot of worry and anxiety. Som skapar så mycket oro och ångest. It would be interesting to sit down with each one of you and have an interview. Och det vore intressant att sitta ner med var och en av er så individuellt och intervjua och prata. And ask you, what are you anxious about? Och fråga vad ni liksom oroar er för. What are your worries? Vad är er oro? I remember as a young boy when I was growing up. I grew up in South America, but then when I was a teenager, we went to the Netherlands, to Holland. När jag var ung och växte upp, jag föddes i Sydamerika och flyttade sedan till Holland. And the older people would tell me. Och de äldre brukade tala om för mig. That after the war in the Netherlands. Att efter kriget i Holland. You could leave your doors open, your window open. Ja, så kunde man lämna dörrar och fönster öppna. Nobody would steal anything. Och ingen kom in och stal något. If you left your bike somewhere, the next day you could go and find it again. Om man lämnar kvar sin cykel någonstans så kunde man gå tillbaka och återvända nästa dag och den var kvar. But nowadays our houses are almost like prisons. Men idag så är våra hem nästan som fängelser. There is increasing anxiety. Så det finns en ökad oro och ångest. And the Bible is telling us. Och Bibeln säger. And this is what I called foresight, intelligence, intelligent foresight. Och jag kallar det här för intelligent förutseende. And there's another word that we call prophetic information. Eller profetisk information. So it's intelligent foresight, and actually it's been said that according to the Bible, many years ago, that there will be an age of anxiety. Och Bibeln talar faktiskt om att i framtiden så kommer det att finnas liksom en ångestens tidsålder. Even the words of Jesus 2000 years ago. Till och med Jesu ord för 2000 år sedan. And I would like you to read it for us before we delve into anxiety. Och vi ska läsa detta. Och That's in Luke chapter 21. Och Lukas 21. Verse 25. Vers 25 till 26. Till 26. Där står det så här. Tecken ska visa sig i solen och månen och stjärnorna, och på jorden ska hedningarna gripas av ångest och rådlöshet vid havets och vågornas dån. Människor ska förgås av skräck i väntan på vad som ska komma över världen, ty himlens makter ska skakas. So, if you look at
the essence of this Bible text, Så om man liksom tittar på det huvudbudskapet i de här verserna, then it tells us that there will be perplexity and anxiety among people. så står det liksom att det kommer att finnas hur var det stod nu? What's with the verses again? 25. And 26. Ja. Rådlöshet och ångest, precis. Det var där, de orden. And actually, this is right, a diagnosis of our days today. Och det här är ju nästan som en diagnos på vår värld idag. Just to focus our attention, let's look at a clip this evening. Jag ska titta på ett litet filmklipp här. Och vad jag har förstått så är det inget tal, men det finns vissa ord som textas, och jag gör väl så att jag översätter de här orden. Okay. Så tjänar man torget, korstågen, Katarina, orkanen, sexuell handel, slavhandel, hat, självmord, AIDS, cancer, Columbine, Sandy Hook, det är också skolskjutningar, frånvarande fäder, våldsamma fäder, Pearl Harbor, Hiroshima, Nagasaki, Rwanda, Darfur, Joseph Kony, barnsoldater, abort, hemlöshet, ensamhet, tsunamier, jordbävningar, sexuella övergrepp, flyktingar, skjutningarna i Paris, skjutningarna i Orlando, i Dallas, 11 september, apartheid, rasism, tystnad, Vietnamkriget, lust, pornografi, barnpornografi, Gaza, Saddam Hussein, ISIS, social orättvisa, Auschwitz, Hitler. Ja, det är... Ja, du, jag, trasiga, kärlek, trasighet, räddad. Ut ur förgörelsens grop så kom ut ur leran, så lyfte han upp mig. Mina fötter står nu på klippan. Thank you. You've done a marvelous job with the translation. Ja, det gick lite fort. And keeping up with the speed. Okay. So, if you look at all these events that have happened. Så när man tittar på liksom de här sakerna som sker. I don't know about you. Så jag vet inte hur det är med er. But whenever you turn on the television. Men när man liksom sätter på TV:n. There's something happening. Så är det alltid någonting som har hänt. Sometimes you think, I'm not going to look anymore. Och ibland så vill man bara liksom säga att nu vill jag inte se mera. And sometimes we may even become numbed. Och vi kanske till och med blir liksom så här avtrubbade. By the amount of information that we see. Genom den mängd information som vi får. Last night, och igår kväll, I was watching BBC World. Så tittade jag på BBC World. And there was a report on the situation in Sri Lanka. Och det var en rapport om situationen i Sri Lanka. And as we see more details of what's happening. Och när vi får mer detaljer om vad som faktiskt hände, ni vet vad som hände under påskhelgen. And you see all the mothers and the fathers crying about their children. Och vi ser alla de här mödrarna och fäderna, föräldrarna som gråter. Then you feel it in the depth of your own soul. Och alltså det griper ju verkligen tag i om man känner det här djupt ner i ens eget hjärta. Not so long ago. Inte så länge sedan. Maybe you heard what happened in the Netherlands. Ni kanske hörde om vad som hände i Holland. Netherlands is a relatively peaceful country. Alltså Holland är ju ett relativt fredligt land. Just like Sweden. Ja, precis som Sverige. And I think it's about 6 weeks ago. Och det var kanske 6 veckor sedan. Someone just had a gun. Var det någon som hade ett gevär? Went in Utrecht. Gick ut i Utrecht. And started shooting in the trams. Och började skjuta på spårvagnarna.
And we were shocked Och vi var helt because chockade. something like that had never happened. För in något sånt Holland. hade aldrig hänt tidigare i Holland. And I think in Sweden something happened as well, not so a long time ago. It was in Stockholm with Was it Stockholm? with the lorry. Was with a lorry? Yeah. Yeah. So you see that everywhere in this world, the situation is getting more and more unsafe. Ja, så liksom, vi märker den här ökande otryggheten i världen. So if we look at anxiety, Så om vi tittar på det här med ångest. the question is, what is anxiety and fear? Så frågan är då alltså, vad är ångest och rädsla? If you look at anxiety and fear, Om man tittar på ångest och rädsla, they are actually a normal part of our lives. så är de ju faktiskt en normal del av våra liv. Because if you don't have any amount of fear and anxiety, it will be dangerous. För om vi inte liksom har den här rädsla-responsen så vore ju livet farligt. But this evening I would like to make a distinction between fear and anxiety. Men jag skulle ikväll vilja göra en viss skillnad mellan rädsla och ångest. Because an amount of fear is healthy. För att en viss mängd rädsla kan ju vara hälsosamt. Especially when you face dangerous situations. Alltså när man möter farliga situationer. And it serves an important role. Så det har ju en viktig funktion. So healthy anxiety or healthy fear Så det finns hälsosam rädsla tells you that something needs to change. som liksom talar om för oss att någonting borde förändras, någonting borde vara annorlunda. That you have to do something. Att vi måste göra någonting, It gives agera. motivation. Det motiverar. There's something that you have to do. You have to look for a solution. Det motiverar oss till att söka efter lösningar. But that is only in a moderate amount. Men det är ju när det är liksom i en moderat mängd, så att säga. But when you look at anxiety, Men ångest å andra sidan. anxiety is something different. Ångest är någonting annorlunda. Anxiety is actually more, some kind of general feeling that you have. Ångest är liksom som en känsla, en övergripande känsla man har. About the future. Om framtiden. Or that something may happen. Om att någonting skulle kunna ske. Just to give you an example. För att ge ett exempel. Claire was telling me that her father. Clair berättade att hennes far. And her father was I think about 17 years old when the war started in the Netherlands. Han var ungefär 17 år när kriget startade i Holland. And after the war was finished, he went to Asia. He had to fight there. Och efter kriget i Holland i Europa så flyttade han till Asien för att kriga där. And he came back. Och han kom tillbaks. And then he married Claire's mom. Och så gifte han sig med Clairs mamma. And Claire was born with a sister and they moved to Australia. Och Clair föddes och systern föddes och de flyttade till Australien. But her father. Men fadern developed some kind of anxiety disorder. Han utvecklade någon slags ångest. He was always worried that something bad may happen. Han var alltid orolig över att någonting dåligt skulle hända. So for example, if they would go out, and drive far away. Så om de skulle ut och köra, de skulle köra långt. You would think, yes, but you never know if something might happen. Så började han liksom alltid grubbla över, men tänk om någonting händer. And he was always worried that something might happen. Och hela tiden oro över vad som skulle kunna ske. So he was always anticipating something fearful. Så han liksom alltid tog ut olyckan i förskott, så att säga. And that is what we call anxiety. Och det är lite det vi kallar för ångest. And as a matter of fact, for our body, och faktum är att för våra kroppar, it doesn't see the difference between real danger. Så våra kroppar vet inte skillnaden mellan verklig or somebody that is only in your something that's only in your mind. Ja, verklig fara eller fara som bara finns i huvudet. So for your physical system, it is the same experience. Så för våra fysiska system så är det samma upplevelse liksom. So if you have anxious thoughts and feelings, så om vi har ångestladdade känslor, your body is going to react in the same way. Så kommer våra kroppar att reagera på samma vis as when you're facing a real danger. Som när man möter verklig fara. And that's very important to realize. Och det är väldigt viktigt att förstå det här. So, if we look here at anxiety. Så vi tittar på ångest. Although it's unpleasant, även om det är jobbigt, there are some useful sides to it. Så finns det några goda sidor till det. Några användbara sidor.
And it's only useful when there is danger. Men det är ju bara användbart när det är verkliga faror. But if there's no danger, Men om det är inga faror, then actually it's a mental experience. så är det ju en mental upplevelse bara. For example, if I look at my mother, Till exempel, om jag tänker på min she mamma. was always worried about things. Hon oroade sig jämt. And even I as the oldest son, Och jag som äldste barn, if I would go out, om jag liksom gick ut, I would go home a little bit earlier. så brukar jag alltid komma hem lite tidigare än jag sagt. Because I was thinking, oh, she's worried again För att about us. jag oroade för mig över min mammas oro. And in general, her anxiety became a little bit my anxiety also. Så hennes oro, hennes ångest blev liksom en del av min oro och ångest. So I tend to be a little bit of a worrier. Så jag tenderar att fortfarande vara lite grann av en person som oroar sig. The question is, when is anxiety dysfunctional? Så frågan är, när blir ångest dysfunktionell? It's dysfunctional Den är dysfunktionell when it's too much of anything. när det blir för mycket av någonting. So for example, if it's too severe Om den är för svår compared to the situation, i jämförelse med situationen. so in other words, it's not realistic, Så om oron är svårare än vad situationen verkligen är. or if it's too frequent, Eller om oron och Too ångesten often. är alldeles för frekvent. and if it lasts too long. Eller om den är alltför pågående. Alltså den tar inte slut. And if it's triggered too easily. Ja, eller om den triggas igång alldeles för lätt. So anything that is too Ja, om det alltså är för mycket av de här too sakerna. severe, Den är för svår, too frequent, allt för frekvent, too long, allt för lång. and too easily, Eller om den triggas för and lätt. it begins to interfere in your normal functioning, Och när den börjar liksom komma i vägen för ens egen funktion som människa. Liksom. is what we call dysfunctional. Och då kallar vi den för dysfunktionell. And a little bit later, we're going to look at the different types of dysfunctional anxiety. Och om en liten stund ska vi titta på de olika typer av dysfunktionell ångest. Okay, so if you look at this, for example, Så om vi tittar på det här till exempel. would this be a real danger? Skulle det här vara en verklig fara? It's a poisonous one. Ja, det är en giftig orm, ja. Yeah. Okay, so just a question, if there's a real poisonous snake, would that be a real danger? Så om det här vore en verkligt giftig orm, skulle det här vara en fara? Yeah, at least for me it would be. Ja, för mig så skulle det vara det. You know, and maybe some of you, and I see at least one person here who grew up in a country with poisonous snakes. Ja, jag vet, det är i alla fall en person här som har växt upp i ett land med många giftiga ormar. And somehow you develop what we call a sixth sense. Och man utvecklar lite grann som ett sjätte sinne. When you walk outside, När man är ute och går, in the garden or somewhere else, ja, i trädgården eller var som helst. and then you want to put your foot somewhere. Och så ska man liksom trampa någonstans. And you think, hey, Och så tänker man, I sensed something. jag känner på mig något. And right enough, there was something there. Och mycket riktigt så är det någonting där. Or if there was a log or a stone or whatever. Ja, det kanske är som en stock eller en sten eller något. So that is functional anxiety. Så det finns funktionell ångest, så är det ju. When I moved to the Netherlands, Men när jag flyttade till Holland, when I was walking outside, när jag var ute och gick, and it was dark and the moon was shining, och det var mörkt men månen lyste upp. and it was something of a shadow Och jag on the såg road. lite som en skugga på vägen. My first reaction was, Så var min första reaktion, oh no, I'm in Holland. ja, först rädsla, men sen lugnade jag mig och när jag kom på, nej men jag är ju i Holland. And it took many years for that to sort of die down a little. Och det tog många år innan den responsen liksom började ge vika. So, and this is the same with our bodies. Och så här är det med våra kroppar. So when we have imagined things, that may happen.
När vi liksom har tänkt oss att det finns saker som skulle kunna ske. Or worries. Oro liksom. Then you can imagine that the body is always tensed. Så kan vi liksom, ja, ni kan ju tänka er liksom hur kroppen alltid är spänd. And it brings us in what we call a survival mode. Och vi går in i någon slags överlevnadsläge. So if you look at what's happening then on a physical level. Så på en fysisk nivå. When is something a symptom of an anxiety disorder? Vilka symptom finns det på ångest? På ångest. When you begin to experience palpitations, svettningar, a pounding of the heart, eller att högre hjärtfrekvens, trouble with your breathing, andningen, problem med andningen, feelings of choking somehow. Man kanske känner sig alltså att man choking, alltså man inte riktigt kan andas. And you begin to feel it in your stomach also. Man känner någonting i magen. And actually you remember that we talked about the stress response on Friday evening. Ja, ni kommer ihåg på fredag kväll så talade vi om det här med stressresponsen. It is actually the same system that is activated. Ja, det är samma liksom system som aktiveras i kroppen. So you can imagine that living with anxieties. Så att leva med ångest for a long time, under en längre period, leads to wear and tear of your system. Ja, alltså det sliter på kroppen. So what are some of the common anxiety disorders? Så vad är en del av de här ångest funktionerna? If you look at young children, for example, ja, för unga barn. When a child is not securely attached. Om ett barn inte har fått en god anknytning. Like when there's a lot of instability. Om det liksom om det finns ostabila relationer. Then they develop what we call a separation anxiety disorder. Ja, då kan de utveckla en separationsångest. They always want to be with their father and mother and the carers. Ja, alltså de kanske blir alldeles för så här att de är klängiga, ni vet. Of course, that is normal, up to a certain age. Och ni vet ju att det här är normalt upp till en viss ålder. But sometimes you see children that are older. Men ibland så ser man barn som är äldre. And that behavior is not appropriate for their age. Och det här beteendet är inte lämpligt för den åldern. But in general, they will mature. Men vanligtvis så mognar man. And the next one is what we call selective mutism. Ja, selektiv vad heter det? Stumhet. Selektiv stumhet. Yes, that somebody can block to such an extent that they can't speak anymore. Ja, alltså att människor kan bli så blockerade att de blir som stumma och kan inte tala och kan inte kommunicera. But these are very extreme forms of anxiety. Och det här är extrema exempel på ångest. And the next one here is, what does it say? Specific phobia. Yeah, specific phobia. Oh. Alltså specifika fobier. Our oldest son. Vår äldste son has got a cat phobia. Har en kattfobi. So whenever we walk outside. När vi är ute och går. And he sees a cat. Och om man ser en katt. He crosses the street, goes to the other side and leaves. Så korsar han vägen och försvinner därifrån. What happened a couple of years ago? Ja, en kattfobi. And now he's 30 years old. Och nu han är 30 år. And you see a small cat. Och han ser en liten katt och han liksom stelnar till. And so there are many different phobias that people can have. Så det finns många olika typer av fobier som människor kan utveckla. People see a small spider. Folk som ser en liten spindel. And they run. Och de springer. Just to tell you a little story. En liten berättelse. When we got married, we were married about 4 or 5 years. Vi hade varit gifta i 4-5 år. And we had 2 sons. Och vi har 2 söner. And then one day my mother-in-law decided to visit us. Min svärmor bestämde sig för att besöka oss. Well, she used to come quite often, but it was a special occasion. Och det här var ett speciellt tillfälle. And I was a young pastor. Och jag var en ung pastor. And we had moved to a shop. We were living right on top of a shop. Och vi flyttade in i en lägenhet ovanför en butik. And we didn't realize that there were mice in the shop. Och vi förstod inte när vi flyttade dit att det var möss i den här butiken. So one night, så en kväll, there was a mouse. Var det en mus? In our bedroom, and he was trapped. I vårt sovrum, och det var liksom fångad, det kom inte ut. And we turned on the light. Och vi tände ljuset. And we saw the mouse running everywhere. Och vi såg den här musen springa överallt.
You know, and I grew up in South America. Och jag växte upp i Sydamerika. When you see a mouse or a rat or a snake, you want to kill him. Och ser man en mus, råtta eller orm så vill man döda den. So we turned the light on and I was trying to catch it. Så vi tände ju ljuset då och så försökte vi fånga den här musen. And Clair stood on the bed. Och Clair stod upp på sängen. And I was shouting, he was there, you know, so I Och ran with the hon pillow to skrek catch ut it. order hos mig. Där är den, fånga den. It took at least half an hour. Och det tog minst en halvtimme. And then suddenly, Och plötsligt we heard a knock on the door. så hörde vi någon som knackade på dörren. My mother-in-law. Och det var min svärmor. Is everything okay there? Och hon frågade, är allt okej där inne? I said, Mom, don't worry. Och jag sa, mamma, oroa dig inte. We're trying to catch a mouse. Vi försöker fånga en mus. You know, so there are many different phobias. Så det finns många olika liksom, fobier. And maybe some of you have a phobia. Och du kanske har en fobi. Okay. Let's see here. Ska vi se. What's the next one? Social anxiety disorder. Oh yeah, social anxiety disorder. These are people who are very apprehensive. Ja, väldigt ångestfyllda. You know, in the social context. Ja, i sociala sammanhang. Maybe you know people like that. Ja, ni kanske känner. You know, they don't look up. Ja, alltså i sociala sammanhang så kanske man håller sig undan eller man tittar ner, söker inte ögonkontakt eller man söker tvärtom. They're kind of too shy. Ja, lite blyga. So and actually that is a bit dysfunctional. Och det är ju lite av en dysfunktion. You know, because it cuts them down from social interaction. Därför att det avskärmar en ifrån social kontakt. You know, and it could be that maybe there's a trauma or something happened. Och det kan ju vara så att det finns någon slags trauma i bakgrunden. Or maybe a lack of social skills. Kanske men helt enkelt brist på social kompetens. You know, and we know, for example, that if somebody you know has got some autistic symptoms that it might be an issue. Och det kan ju vara så, med varierande grader av autism. But a social phobia, men social fobi, scare, anxiety of relating to other people. Alltså ångest inför att kommunicera och relatera till andra människor. Can be a problem in the interaction. Kan vara ett problem. And then we've got another big one. Oops. Panic disorder. Where are we? Yeah. Panic attack, panic disorder. Panik. Oh, you know, I was working with a gentleman in the prison. Alltså jag undrar om inte det här heter ångestattacker på svenska. And when he got a panic disorder. Ja, som panikångest. He thought he was having a heart attack. Ja, han trodde han fick en hjärtinfarkt. You know, and sometimes even his own mother went to the emergency services, thinking she had a heart attack. Ja, det hände till och med att den här personen fick åka in till akuten liksom, på grund av att de trodde att det var fel på hjärtat. You know, of course, to a certain extent, if you've had a trauma, och det är klart, alltså har man haft ett trauma, of course you may get worried when you get certain symptoms that look like what has happened. Så kan man ju bli orolig om man liksom upptäcker att man får symptom som liknar det man har haft tidigare. But sometimes, you know, you have people that feel something and that begin to think, you know, in a very catastrophic way. Men det kan ju också vara så här att om man liksom känner några fysiska symptom så där och sen blåser man upp det liksom utöver sina proportioner. You may think, oh, I've got cancer. Och man kanske tänker, oj, jag måste ha cancer. Oh, you know, there's something with my heart. Det är någonting fel med mitt hjärta. You know, and there are people like that, and maybe you've experienced things like that as well. Så det här händer ju, jag vet inte, du kanske också relaterar till detta. You know, and this panic can become so serious. Och den här paniken kan bli så svår. That you experience physical symptoms. Att man sedan också upplever fysiska symptom av paniken, av ångesten. And then you get hyperventilation. Man börjar hyperventilera. You know, and I know when I was having youth camp, I had some of the girls who had these experiences. Och jag kommer ihåg, alltså vi har haft sommarläger där en del tjejer har haft precis detta. And these are very serious, anxiety disorders. Och det är allvarligt. Det är allvarliga åkommor. And then there's another one, agoraphobia. Is that the next one? Agoraphobia. You know what agoraphobia is? These are people that are very scared, in public places. Jaha, alltså man har fobier för öppna platser. Torgskräck, tack. Yes, and I know, for example, in my family there was,
there was one person who had this problem. Ja, i min familj så var det en person som hade det här problemet. But it was related to a lot of stress situation that she experienced. Och det var kopplat till stressfulla händelser som den här personen hade And varit then igenom. she developed what we call Agoraphobia. Och hon utvecklade den här torgskräcken. Like being in a tram with too many people. Ja, ni vet det här att vara på en spårvagn med för mycket människor. Or when there were too many people somewhere, she felt like she was being trapped and almost choking. Ja, och när det var liksom för mycket folk så var det känns det som hon liksom, tappar andan. And all these things can be treated. Men allt det här kan behandlas. And then there's another big one. Och en annan stor. And this is one that the majority of people suffer from. Och de allra flesta lider av detta. And this evening, if we have some time, I would like to give you a little anxiety test. Och om vi får tid ikväll så ska vi ta en litet ångesttest. This is what we call general anxiety disorder. Ja, och jag önskar att jag kunde alla de här svenska termerna. Generell ångest, dysfunktion eller... Ja. My wife's a psychiatric nurse. She would have known all of this. Yeah. Okay. Yeah, but actually these are the worriers. Och så det här är människor som oroar sig. So, if you tend to be a worrier about things. Och om du tenderar att oroa dig för saker och ting. There might be a high chance that you may have some symptoms of what we call a general anxiety disorder. Ja, så kan det hända att du har liksom en viss grad utav det här generell ångest. Ja, generell ångest. This might happen. Ja, det kan vara så. That might happen. Det kanske never händer. Know. Man vet aldrig. And then you worry. Och man oroar sig. You can't sleep. Man kan inte sova. Do some of you recognize this? Är det någon som känner igen sig i detta? I'm certainly yes. You're honest. Det är nog en del av oss. I have a little bit of that. Jag har lite I av have to be honest. Ja, jag måste vara ärlig. I try to be relaxed. Jag försöker att vara avslappnad. But I tend to be a worrier. Men jag tenderar att oroa mig. Okay, and then we have those kind of anxiety disorders that are related to medication or substances. Ja, och så har vi ångest då som är kopplad till medicinering eller missbruk. So some kind of medication may induce anxiety. För olika typer av mediciner kan också trigga ångest. Yes, and also some medical conditions. Physical conditions may trigger anxiety. Och det kan också vara så att vissa sjukdomstillstånd kan också trigga ångest. And so there are many different nuances of anxiety. Så det finns många nyanser till detta. Okay, but I think that the most important thing is if it interferes with your life. Men det viktigaste att komma ihåg i det här är att om det kommer i vägen för ditt liv. And it sort of blocks your way of experiencing joy and energy. Och det blockerar dig från att erfara glädje i livet. That it takes away the joy of your life. Och det liksom tar bort udden av glädjen i ditt liv. And it keeps you from experiencing a happy life. Och det håller dig tillbaka ifrån att uppleva ett uppfyllande liv. Then there's an indication that you have to do something. Så är det en indikation på att du kanske måste ta tag i detta. So just before we go to fika. Så innan vi går till fikat. Just to summarize. För att summera. One of my favorite areas of the human body is the brain. Alltså en av mina favoritdelar i kroppen är då hjärnan. And actually one of the biggest things that is related to our anxiety is what we call the amygdala. Så det finns olika delar i hjärnan och en del av hjärnan som har stor betydelse för hur vi upplever ångest är amygdala. It's like a small almond size. Det är ungefär storleken på en mandel. And this is where all our deepest emotions are stored. Och här förvaras våra känslor, våra djupa känslor. And this is really interesting. Och det är intressant. And this part of the brain, it's very simple. Och den här främre delen av hjärnan. Is where we think and rationalize about things. Ja, det är där vi liksom tänker och resonerar. So, for example, if you feel something anxious, så till exempel om man känner någonting ångestladdat. You may think, oh, don't be silly. Så kanske man tänker då, ja men var inte dum. There's nothing wrong. Det är inget fel med detta. So you sort of, talk in a rational way. Så man liksom börjar resonera om detta. But what happens with anxiety? Men vad händer när ångest is that this part of the brain becomes overactive. Börjar bli, och den här delen av hjärnan blir överaktiv. And it begins to fire.
Och den börjar liksom skjuta ut. So the neurons that are here, Så neuronerna som finns they här, fire in a very expressive way. ja, de börjar liksom reagera och skjuta ut till resten av hjärnan. And actually, it's just like there's a storm in the brain. Det blir som en storm i hjärnan. And it overrides your ability to be rationalized. To rationalize. Ja, och det här liksom börjar styra då vår logik. So, in other words, it's hijacked. Så den främre delen, pannloben och det här där logik och resonemang och tänkande, det kapas liksom utav amygdala. Yeah, so an anxiety disorder is an hijacking of your brain. Så ångest är, på något vis så kan man säga att ångest är en kapning utav hjärnan. And that's why it's very important for people to calm down. Så det är viktigt för människor att liksom försöka att lugna sig. To tell them, drink something, calm down. Att drick någonting, lugna ner dig. And try to relax. Och försöka att, pusta ut. Because when you do that, därför att när man gör det, then actually the firing gets less. Så börjar liksom det lugna ner sig också i hjärnan. So that this part becomes more active. Så att den främre delen av hjärnan blir mer aktiv. So it's very important. But the problem is that if you have a lot of bad experiences. Men om man har väldigt många dåliga erfarenheter i bagaget. Like trauman. That have a deep impact in your life. Som har haft satt djupa spår i ens liv. Your amygdala and some of the different systems. Så börjar en del av liksom amygdala och de här systemen. They're actually like little helpers. De har liksom, man kan säga som små tomtar och hjälpare. That are keeping you alert. Som hjälper dig att hålla dig alert. Because they're thinking there was a lot of danger. För de här har ju erfarit att det har funnits faror. They're looking, maybe there's a lot of danger and that's how you feel inside. Så de börjar liksom spana efter faror. And that is why it's very important to deal with the anxiety. Så det är viktigt att ta itu med ångesten. Okay, so what I would suggest now is that we take a fika break. Så jag föreslår att vi tar fika. Vi lugnar ner oss. And then we calm down. Yes, and then we calm down. We calm down. You have a drink. Vi dricker lite. And then I will give you a little test. Och så får ni sen ett litet test. To check your level of anxiety. Där vi kollar vår ångestnivå. Yes? Okay? Okay. Ja, fint. Okay. So what we're going to do now. Så vad vi ska göra nu is to, as we promised, we'd like to give you some practical steps. Så vi vill ge er några praktiska steg, några praktiska råd. How to improve our coping skills. Hur vi verktyg till att hantera detta. Because we're all thrown in the sea of life. För vi har allihopa kastats ut i livets hav. And we have to swim. Och vi måste simma. If we don't swim, we sink. Om vi inte simmar så sjunker vi. So now Clair's going to give us, some ideas. Så nu ska Clair ge oss några idéer. And she's going to introduce that. Och hon ska presentera detta. Okay. Now, I gave all of you one of these. Så ni har allihopa fått det här häftet. And as you can see, there's just pictures. Och som ni ser så är det bara bilder. Because I thought you could then write in Swedish what I'm saying, if it's something that you would like to do. Så istället för att jag ska alltså skriva här på engelska åt er så kan ni istället skriva på svenska, notera det som jag pratar om. Now, all the ideas that are coming. Så alla de här idéerna som kommer nu are actually from people who have anxiety. Är ifrån människor som har ångest eller har gått igenom ångest. And they had this website where they all came together. Och det finns en webbsida där allihop de här har samlats. And gave each other ideas of what helped them. Och där man har liksom kunnat hjälpa varandra och nätverka och ge råd om vad som har hjälpt en själv. Liksom. Like with anything else in life, we're all different people. Och som det är med livet i övrigt så är vi ju allihopa olika. So there will come ideas that you think, oh, no, I would never do that. Så det kan ju naturligtvis finnas idéer som jag tänker att nej, det här skulle aldrig funka för mig. I am not telling you to do all of these things. Och nu det här som jag kommer att tala om, jag säger inte att ni ska göra allt detta. But maybe you will hear one and you think, yes, that might work for me. Men du kanske hör något som kan vara bra för dig. The first one. Det första. I thought it was quite unusual. Och jag tyckte att det här var lite ovanligt. But this lady said, whenever I have a panic attack.
Men det var en dam som sa att när helst jag får panikångest she would have one of these little blow bubbles in her bag. så har jag liksom en sån här såpbubbleleksak. She would find a spot where nobody could see her because it would be a bit weird. Och så rymmer jag iväg någonstans där jag kan vara ensam. And she would blow bubbles. Och så blåser jag bubblor. And I thought to myself, that's probably because she's helping herself with breathing. Och jag tänkte för mig själv att när jag läste detta att det kanske handlar om andning, att det hjälper henne att andas. Another idea was to make a to-do list. Är att göra en att göra-lista. It sometimes helps you when you're anxious to make a list. Det kanske hjälper när man är liksom, har ångest att göra en lista. It helps you to focus. För det hjälper oss att fokusera. And of course something that's good for all of us is to take a walk. Och någonting som är bra för oss alla är att gå på en promenad. This person does it when they wake up in the morning. It helps them to sort of focus on the whole day. Den här personen som skrev det sa att det hjälper oss att fokusera och liksom orientera oss i början på dagen. Now this one I thought was very unusual. Och här är en som jag tyckte var lite ovanlig. This person, what they did was they would get anxious when they were somewhere. Och så den här personen fick liksom ångest när den här var någonstans. And then they would think, what am I smelling? Och sen började liksom fundera, vad är det jag känner för dofter? What am I hearing? Vad är det jag hör? And they would really try to focus on that. Och så börjar man liksom fokusera på vad man uppfattar med ens sinnen. And they would really focus on that one area per time. Och så fokuserar man liksom på det här området just då, där och då. A lot of these ideas which I heard which came from people who had anxiousness. Många av de här sakerna som jag läste om utav de som hade ångest. I quite often found that a lot of the ideas were to calm people down. Jag upptäckte att många av de här övningarna, eller de här sakerna som de föreslog var liksom övningar som fick en att lugna ner sig. This person likes to tidy up. Så den här personen hon tyckte om att städa. Probably because they're taking their mind off their anxiousness. Kanske för att genom städningen så liksom kan vi tänka på annat än det som oroar. Someone else said that they acknowledge that they have these feelings because a lot of the times people try to sort of put them away. Någon annan sa så här att men det som hjälpte mig är att erkänna att jag har dessa jobbiga känslor, den här oron eller den här ångesten. But once you acknowledge those feelings, you're actually saying to yourself, you know, I am having problems at the moment. Därför att när man erkänner det så erkänner man ju för sig själv också att men jag har problem. And then someone else had a pet. Någon annan som hade husdjur. You know, stroking att klappa. Animal has a lot of good feelings. Ja, men att klappa och ta hand om ett djur, det är väldigt givande. And then remind yourself att påminna that you've been here before. Att man har varit här förut. And things do get better. Och att komma ihåg att saker och ting blir faktiskt bättre. Now we're talking about these ideas, but we're of course not talking about people that John was saying who are high on the score. Okej, så det är viktigt att komma ihåg här alltså att vi talar om de här idéerna, och de här idéerna är ju bra, men de kanske inte hjälper när vi talar om människor som i de här med svår ångest och svår depression som det som John talade om. That's something totally different. För det är något helt annat. These are for the mild. Det här är liksom för milda former. And just breathe. Så andas. And I tell you, I think I mentioned it before that I received an Apple Watch, and every now and again it will buzz. And it just says to me, Clair, breathe. Ja, jag har en sån här smart klocka och den har liksom påminnelser som kommer lite då och då som talar om för mig att nu Clair, nu måste du andas och lugna dig. And I've actually been doing it. Och jag har faktiskt följt detta. Because I think a lot of the times we don't breathe deeply enough.
Därför att jag tror att ibland så andas vi inte tillräckligt djupt. Of course we're breathing, Det är klart att vi otherwise we'd be dead. andas, annars skulle vi dö. Men But sometimes when you really fill your lungs, you actually feel a lot better. när vi verkligen fyller våra lungor, då mår vi också bättre. Tell yourself that you're safe. Tala om för dig själv att du är trygg. Close your eyes and say, I'm fine. Stäng ögonen och säg till dig själv att jag är trygg. You're calming yourself down. Så lugnar man sig. Some people like to solve puzzles. En del människor tycker om att lösa pussel. Or play Tetris on Man kanske iPad or spelar whatever. Tetris på sin iPad eller något sånt. Now, if I said to John, "Oh, let's go and make a puzzle," I think I'd give him anxiety because he hates it. He hates it. Jag tror att om jag skulle säga till John att alltså, nu lägger vi ett pussel, då skulle han få ångest. So, as I was saying, not every idea is for everybody. Så det är ju så som jag sa i början här att inte varje idé är för alla. Take the things that help you, not give you more anxiety. Ja, så ta till dig det som hjälper men inte det som ger dig ännu mer ångest. And be kind to yourself. Var snäll mot dig själv. You know, it's easy to blame yourself for the feelings that you're having. Ja, det är lätt att skylla på sig själv, att man lägger en börda på sig själv över ens eget tillstånd. Even though those feelings are valid, även om de känslorna är rätta, you're not to blame. så är det inte mitt fel. So be kind to yourself. Så var snäll mot dig själv. You know, I found quite a number of apps if you're into a telephone or into an iPad. Alltså har man en sån här smart mobiltelefon eller en padda eller så finns det många appar. If you look at the ones at the top, this is what they're called. So this one's Sam, this one's a different one. So that you, if you're into that sort of thing, you have apps which help you. Ja, så om du tycker om liksom elektroniska hjälpmedel eller så finns det gott om appar som kan rekommenderas och som är värda att prova. One person said that I treat my anxieties as if it's something separate from me. En person sa att jag förhåller mig till min ångest som om det vore någonting som var separat ifrån mig själv. In her head, she was saying to herself, to the anxiety in her head, don't worry, it'll all be all right. So she was sort of telling herself. Ja, hon nästan som talade till sig själv eller talade till sin ångest och sa att det här går över, det kommer att bli bättre. She said that sometimes she even talks aloud, but she only does that in her home. Ja, hon skrev till och med att hon ibland talar högt, men det gör hon bara när hon är själv. You can imagine what people would think. För man kan ju tänka sig vad folk kan tro. Doodling. Lots of people like to doodle. Ja, alltså, doodla. Vad heter det på svenska egentligen? Att kladda liksom. Man ritar och ja. You actually, it calms you down actually. Ja, det är lugnande. And then you have take care of your physical needs. Ja, att ta hand om sina fysiska behov. I like what it says here. You can't pour from an empty cup. Yeah. Take care of yourself first. Ja, det var bra. Ja, alltså, det här står det alltså att man kan inte hälla ut ifrån en tom kopp. Man måste ta hand om sig själv först. And this one I discussed with John and he said yes, that's something we do in therapy. Och den här nästa, det var någonting som John han bekräftade att det här är någonting som vi gör i terapi. Because this person had been to a therapist and the therapist said you are not to worry all day. Och den här personen som skrev sa att när jag var hos i terapi så sa den här terapeuten att du ska inte oroa dig hela dagen lång. What I'm going to give you is from 6 to 6:30 you can worry all you like. Så att från klockan 6 till 5:30. Yeah. From 6 to 6:30. 6:30. Jaha, okej, från 6 till 6:30. Så får du oroa dig hur mycket du vill. And it really helped this person because that was their time to worry. Och det hjälpte den här personen för att den kände att ja, men den här tiden från 6 till 6:30, det är min tid där jag kan oroa mig vild. And this really helped. Och det hjälpte. And John said that this is normal in therapy. Ja, så det här är bra. Få utlopp för sin oro. This person liked to lie on their stomach and give themselves hugs. Ja, den här personen tyckte om att ligga på mage och liksom
omfamna sig själv. Maybe it's because they were relaxed, I think. Kanske för att man då var lugn. And then focus on your safe place or space. Fokusera på ens trygga zon. So what this person did was they had an imaginary place in their head where they felt safe. Så för den här personen så fanns det liksom en plats i en sinne där man var trygg. So whenever they were feeling overwhelmed, they would think about this safe place. Ja, så när man liksom blev översköljd av liksom oro eller sådär så kunde man liksom på något vis fokusera på den här trygga platsen i ens sinne. And one thing is drink lots of water. You know, water is just so good for us. Ja, vatten är nyttigt. Det är viktigt att dricka vatten. It seems to be something we need for nearly everything. Det är någonting som vi verkligen behöver och på så många sätt. Det rensar systemet. Go for a run. Far ut och spring. Well, this would not be anything I could do. Det här skulle inte jag kunna göra. I don't think I'd make it to the end of the street. Jag hade nog inte klarat mig ens till slutet på But gatan. maybe it's your thing. Men det kanske är din grej. You know, sometimes you have scents like lavender which really soothe you. Ja, ibland så finns det ju liksom dofter som lavendel som verkligen lugnar. Or some other scent that you feel comfortable Eller with. andra dofter som lugnar dig. Read a book, lose yourself in a book. Att förlora en själv i bokens värld. John loves to listen to music. John älskar att lyssna på musik. Unfortunately, he's now bought one of these Bose ones. So Aha. he doesn't hear me at all. Ja, nu now. har John tyvärr köpt sån här noise cancelling hörlurar som exactly. Så nu hör han inte mig längre. I really have to tug at him. Ja, He's lost in music. Go outside into nature. Ja, gå ut i naturen. Call a friend. Ring en kompis. You know, sharing your anxiety and sharing with a good friend can always be very helpful. Att dela med dig, att tala ut med en god vän hjälper ofta. Get some exercise. Träna. Do some math. Gör lite matematik. Oh, I'm glad I hear all these people saying that because I would go nuts. This would give me anxiety because I'm so bad at maths, but okay. Jag är glad att höra att det är fler som jag som skulle bli alldeles ångestfylld utav en sån uppgift. Men om det är din grej. Or learn to knit. Eller lär dig att sticka. Ever since I've met her, she's knitting. It's amazing. Sen vi har träffats så har du liksom I'm sure you don't have any anxiety because you're always knitting. Du har väl kanske ingen ångest överhuvudtaget du. And sometimes when things are really bad, find a therapist to talk to who actually knows what they're doing. Och om saker är riktigt illa så sök upp en terapeut. Någon som är duktig och som är erkänd och som är bra. This is very important, especially if your score was high. Och det här är verkligen viktigt, speciellt om du har höga poäng. Get crafty. Pyssla. And that could be anything. Och det skulle kunna vara vad som helst. It could be gardening, it could be photography, it could be anything. Det skulle kunna vara att fota, det skulle kunna vara att påta i trädgården, vad som helst egentligen. And the last one. Och den sista. Do something with Play-Doh. Some people like to feel something in their hands. Varför inte göra någonting med modellera, att liksom vara fysisk med någonting som du kan pula med händerna. And as I said in the beginning, I'm not telling you to do all these things. Just pick out the things that might help you because it fits with your character and temperament. Och allt det här funkar ju inte för oss alla, utan välj någonting som funkar för dig, för vi är alla olika, vi är alla unika. Yes, and and to close. Så avslutningsvis. So, you know, one of the ideas that Clair was saying is, is to refocus your worrying. Så en av de grejerna som Clair var inne på här, att omorientera sig i sin oro. So, for example, if you're the kind of person who tend to worry in the night. Så om det är så att du är en sån som oroar dig mycket på natten. Because with me, for example, I'm very open with you.
Is it on? It's on, but just put it in your pocket or something so it won't fall on the floor. Okay. Yeah. I'm the kind of person, in the daytime I'm very active, talking to people, listening to people. Ja, alltså jag är ju till exempel sån här att dagtid i mitt arbete och yrke och sådär så talar jag med mycket folk och är aktiv och lyssnar och tar in och tar del av andras problem och oro. And then I go to bed. Och så går jag och lägger mig. And I fall asleep. Och så somnar jag. But then 3:30. Men sen vid 3:30 somehow things pop up. så börjar saker och ting dyka upp. So, I'm the kind of person who is a secondary reaction person. Så jag är en sån här som oroar sig i andra hand på något vis. Jag reagerar på Yeah. So some people are very quick, in their responses. Så en del är ju väldigt snabba i sin respons, i sin reaktion. For example, Clair and I are different. Så Clair och jag, vi är väldigt olika. If something happens, om någonting händer, she will respond, pop. Så reagerar hon så här. I'm thinking, oh. Men jag liksom backar kanske. But then it's gone. Men sen försvinner det. But if something happens, with me and people. Men när saker och ting, när jag är involverad. Some kind of tension or exciting situation. Det kanske finns någon spänning eller konflikt eller så. Then I'll be a little bit calm. Så är jag lugn process it. Och bearbetar det. Be open. Jag är öppen. But then at 3:30 at night. Men sen på natten, mitt i natten. It pops up. Så dyker det upp igen. And I really hate that. Och det är jättejobbigt. Jag hatar det. So one of the ways to to refocus the worrying. Så ett sätt att fokusera om i ens oro is to say, okay, that worrying I'm going to move to between 6 and 7. Att man liksom på något vis säger åt sig själv att den oron, den flyttar jag till den här tidsintervallet mellan 6 och 7. So you put the alarm. Så man sätter väckarklockan 6 to 7. 6 till 7. And then you sit down. Och så sätter man sig. And and begin to relive the day. Och så går man igenom dagen. And you write the things down that you worry about. Man skriver ner allt det som oroar en. So actually what you do is actually you're activating your brain. Så vad man gör är att man aktiverar hjärnan. To start worrying at that time. Till att börja oroa sig då. And you will notice later on that the worrying will get less. Och så småningom så märker man liksom hur man oroar sig mindre. And what you can also do when you write down all your worries. Och vad man också kan göra då när man skriver ner alla sina you give them a number. Så ger man dem ett nummer. So the biggest worry is number 1. Så det största orosmomentet är nummer 1. And then you number them. Och sen numrerar man dem. And then with the top worries. Och med de största orosmomenten. It's important to have an action plan. Så är det viktigt att ha någon slags plan för dessa. So instead of being hijacked by the worry. Så att istället för att man liksom ska kapas och tas över utav oron. You become in control of så the worry. tar man kontroll över den här oron. But if you are the kind of personality type who tends to worry. Men om man är den här personlighetstypen som tenderar att oroa sig mycket. You will have to learn to live with your worries. Så måste man lära sig på något vis att leva med det. Except when it's too severe. Förutom då det är alldeles för svår. So, if we look at our worries. Så om vi tittar på vår oro. One saying is that 97 of the things you worry about don't even happen. Ja, det finns ett uttryck som säger att 97% utav allt man oroar sig för har inte ens hänt. That's quite true, isn't it? This is what we call anticipation anxiety. Ja, så det är liksom någon slags förväntan, ångest. So you're actually already buying into something that's not going to happen. Hang on, I mistranslated that. Oh. So, yeah, sorry. Så 97% av saker som man oroar sig för händer inte ens. Så jag tror jag sa har inte ens hänt. Så händer inte. Så 97% av de saker som vi oroar oss för händer inte. Have you noticed that you're worried about a number of things and then you get into the situation and it turns out completely different? Ja, ni har säkert varit med om det här att ni har liksom oroat er inför någonting och så när ni väl är där och har kommit förbi det så märker ni att allt det som vi har oroat oss för det händer ju aldrig. Okay, and I like this one. Och jag gillar den här. Maybe it's hard to translate. Ja, den här kanske är lite svår. Okay, so worrying does not empty tomorrow of its troubles. Så att oroa sig det tömmer inte morgondagen på morgondagens problem.
It empties today of its strength. Men däremot så tömmer det idag på dagens styrka. So you worry about tomorrow, Så man oroar sig för imorgon. and it has a negative impact on today. Och det har negativa implikationer för idag. So it's important, to not to have too much of this anticipation, Så anxiety. så det är viktigt det här att man inte tar ut den här oron i förskott. The other one, worrying is like a rocking chair. Att oroa sig är som en gungstol. It gives you something to do, Det ger en någonting att göra, but it doesn't get you anywhere. men man kommer ingen vart. I like that one. Ja, den var bra. You're very busy. Oh, Ja, man är väldigt upptagen. but you're not going anywhere. Men man kommer ingen vart. Okay. And the other one, don't fill your head with worries. Fyll inte ditt huvud med oro. There won't be room for anything else. Då finns det inte plats för något annat. Okay? Fill your head with positive things. And then a very beautiful one by one of the great preachers who I understand has been to the stadium here many years ago. Ja, Billy Graham. Och så har vi en predikant här som tydligen har varit i Ullevi här för många år sedan. And you know what he said? Och han sa så här. I have read the last page of the Bible. Och han säger att jag har läst till Bibelns sista sida. It's all going to turn all right. Och allt kommer att vara okej. It's all going to turn all right. And then Jesus said, Och Jesus säger så här. do not worry about tomorrow, for tomorrow will bring worries of its own. Oroa dig inte för imorgon bär sina egna bördor. Today's trouble is enough for today. Dagens problem för idag är nog för idag. I'd like to end with a very beautiful Bible text. Jag skulle vilja sluta med en väldigt bra bibeltext. Can I just read that in the Swedish translation? Sure. Yes. Alltså den här texten är jättebra. så den, in Swedish. Ja, yes, så sure. den förtjänar liksom en ordentlig översättning. Ska vi säga, så här står det. Gör er därför inga bekymmer för morgondagen. Den får själv bära sina bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Visst är den bra? Beautiful, isn't it? Ja. Yeah, and then the other one that he's saying is, who of you by worrying can add a single hour to his life? Precis. 6:27. Okej, there. Right. Vem av er kan med sina bekymmer lägga en enda an till sin livslängd? It's beautiful, isn't it? Visst är det bra? 1 John 4:18-19. I like this text. Ja, och här har vi första Johannes brev kapitel 4 och verserna 18 och 19. Och nu får jag bläddra lite här. Första... De är så små de här breven innan Uppenbarelseboken. Man bläddrar alltid förbi dem. Ska vi säga. Johannes 4 och vers 18, 19. Precis där. Okej, där står det så här. Rädsla finns inte i kärleken, utan den fullkomliga kärleken fördriver rädslan. Ty rädsla hör samman med straff, och den som är rädd har inte nått kärlekens fullhet. Vi älskar därför att han först älskade oss. The reason why I like this text Och anledningen varför jag gillar den här texten is because it says something about the perfect love of God. att den säger någonting om Guds fullkomliga kärlek. Because when there's the perfect love of God, there won't be any fear or anxiety. För där Guds fullkomliga kärlek får liksom leva, där finns inte rädsla. So in other words, if everybody would keep God's commandments, Så att om vi alla liksom levde efter Guds bud, live in God's love, och så lever vi i Guds kärlek, we would be all brothers and sisters. så skulle vi alla vara bröder och systrar. Muslims wouldn't kill Christians. Muslimer skulle inte döda kristna. Christians wouldn't kill Muslims. Kristna skulle inte döda muslimer. Because the perfect love of God would protect us. För att den Guds fullkomliga kärlek skulle skydda oss. And when people really live in the love of God, Och när vi lever i Guds kärlek, then it's safe. så är vi trygga. We can trust one another. Vi kan lita på varandra. And that's what it says here. Och det är det säger här. That the love of God, when you're really in it, it's perfect, no anxiety. Alltså när vi är i Guds kärlek så finns liksom inte ångest i So detta. I pray
Så jag ber that you will grow in the love of God. att du får växa i Guds kärlek. And you will notice Och att du kommer att that märka anxiety will become less and less. att ångest liksom drivs bort. And if all of us do that, Och om vi alla gör det I think somehow så tror jag we may create a safer world. att vi kanske också skapar en tryggare värld. But we know from reality Men vi vet från that verkligheten this is a world of a great controversy between good and evil. att vi lever i en värld där det liksom finns en konflikt mellan gott och ont. And it's only when God's love is perfect, Och när Guds kärlek är fullkomlig we will have a safe world. så har vi en trygg värld. So I wish you a safe journey Så jag önskar dig en trygg resa as you grow in the love of när God. du växer i Guds kärlek. Amen. Amen.